Jag tycker att man ska äta med ögonen och man ska njuta av maten. Jag tycker inte köttet är direkt färgglatt. Det blir lite brunt. Inte snåla på fettet. Det är inte helt enkelt med vego heller. För jag tror vi behöver prata lite nu. Kanske får klippa bort det där. Där får vi nog titta lite på din matlagning. Hejsan allihopa och välkommen till WWF TV. Idag så står jag ute i grönsaksgrönskan med Anna Rickert. Och vi ska prata om grönsaker och vego. För vi som värnar om miljön, vi brukar ju säga det att en sak som man kan göra för planeten är att äta mycket mindre kött och mer vego. Men då kommer ofta den här frågan upp. Är vego alltid bättre än kött? Det där är en jätteintressant fråga. Båda har ju sin givna roll i hållbara matval. Köttet har faktiskt en given roll. Det sagt så är det faktiskt lägre klimatpåverkan, lägre markanvändning och mer färgglatt med vegetabilier i kosten. Jag tycker inte köttet är direkt färgglatt. Det blir lite brunt. Ja. Det kan vara lite rött ibland också. Vad är problemet med köttet egentligen? Det är sånt tryck på planeten så det är en av de viktigaste vardagsvalen som vi kan göra. Att minska köttet. Och det handlar om klimatpåverkan, det handlar om påverkan globalt på den biologiska mångfalden. Om man äter kött då kan man välja naturbeteskött som faktiskt bidrar starkt till den lokala biologiska mångfalden här i Sverige. Och sen baserar man sina matval på vegetabilier. Det betyder att vego behöver vara basen i tallriken. Och naturbeteskött, vad är det för någonting egentligen? Det är kött från djur som betar naturbetesmarker. Det är ängar och hagar som har hävdats länge med hög biologisk mångfald. Många fjärilar, många insekter och många växter. De här fina naturbilderna som man är van att se i reklamfilm och sånt där. Hur är det med vego då? Är vi bra på att äta vego i Sverige? Det är en väldig trend omkring mer vegetabilier på tallriken och det är bra. Det är spännande och det är bra. Men vi behöver också lära oss lite mer om vilka krav vi då ska ställa på vegetabilierna. Det behöver inte bli så att vi ökar importen och att vi ökar belastningen på planeten, till exempel när det gäller vatten och bekämpningsmedel. Så vi har faktiskt tagit fram en vegoguide som ska hjälpa till med de här valen, som ska hjälpa med mer och bättre vego. För att det är inte helt enkelt med vego heller. Det är lite saker man ska tänka på där också, eller hur? Faktiskt, och det är rätt så många olika produkter. Man säger vego, men vi har mellan 70 och 80 produkter i den här guiden som vi nu förklarar hållbarhet omkring. Det går faktiskt att äta mer vego och helt vego på råvaror som produceras i Sverige och det blir färgglatt och gott och varierat. Jag tror nog att kanske inte alla vet vad man faktiskt kan odla här i Sverige. Nej. Vi står ju framför ett litet grönsaksfält här nu och jag blev förvånad över att det fanns kronärtskockar här bakom. Ja, så är det. Det är lite av en lyxprodukt då, kan man säga. Men det som är roligt är att det kommer rätt så mycket svenskproducerade bönor och baljväxter. Varför är de så balla då? Jo, men det är ju proteinkällan. De har en viktig roll i övergången från kött till mera vegetabilier på tallriken. Så att när man tänker den här liksom gröna basen istället för att man börjar med köttbiten och lägger till lite grönsaker, då får man gärna tänka bönor kanske. Bönor som en del, men du kan inte ersätta köttet rakt av med bönor utan du kan tänka helt enkelt en mer varierad tallrik. En mer varierad kost och mer färg på tallriken. Jag tycker att man ska äta med ögonen och man ska njuta av maten. Så att några tips som jag också kan dela med mig när det gäller matlagning med vegetabilier, det är att inte snåla på fettet och att inkludera umami-smaker som till exempel pulveriserad svamp. Också att använda smakregistret för grönsakerna. Mala ner en persiljerot eller en palsternacka i en vegobiff så förändras smaken helt. Inte snåla på fettet? Vad betyder det? Om man ska liksom lyfta smaken, fettet är ju en smakbärare. Och det tänker vi kanske inte så mycket på, men framförallt nötkött och fläskkött, inte så mycket kyckling då, men det röda köttet innehåller en hel del fett som faktiskt bär smaken. Och då om du ska laga mat och få det riktigt gott, då kan du kräma på med lite extra fett och lite extra umami. All right. Äntligen mer fett. Det är som vi har hållit på och plockat bort så mycket. Så fettet bär smaken helt enkelt. Det är lite därför man kanske känner att man kan sakna det när om man inte komponerar tallriken på rätt sätt. Vad gillar du då? Vad gillar jag? Jag gillar ju de här jordnötsbiffarna som man kan köpa. Men jag vet inte utifall de är bad guys egentligen. Ja, men det finns en utmaning omkring nötter. Man bör inte basera biffar till exempel på nötter utan använda dem precis som köttet som krydda. Så
Så där får vi nog titta lite på din matlagning. Jag får ta tag i det. Annars har jag gjort vegobiffar på sötpotatis och halloumi någon gång. Som blev väldigt god. Jag tror vi behöver prata lite nu. Kanske får klippa bort det där. Nej, jag tycker det är faktiskt intressant för det är många som... Alltså, det är precis det här det handlar om. Man tror att allting som inte är kött är bra. Och det är det som vi jobbar med. Att en vegoguide som visar att okej, det här är utmaningarna med sötpotatisen. Köttguiden här om sist så hade vi det här är utmaningarna med halloumi. Så att vi fördjupar kunskapen. Min kollega. Ja, det är bra. Man lär sig mycket på jobbet. Ja. Har du något avslutande tips till de som känner att men jag vill göra det här. Jag bara känner mig lite handfallen. Det är inte så dramatiskt. Prova. Det finns massor där ute i form av recept och kokböcker. Vi har varit med och gjort en kokbok också. Så att, ut och prova bara. Alla länkar till allt det här finns i beskrivningen så att det är lätt att hitta. Men då så. Då har vi, även jag, lärt mig väldigt mycket idag. Tack så mycket Anna. Hej hej! Hej hej!